fela den. Nej, så alltså, den är bara att den inte sitter fast. Så. Thank you.
Ändrar han på sig med sönder innan en minut. Alltså inte så mycket. Är det bara för att skydda den? Mm. Eller skydda mamman från att den ska paja och komma? Nej, det är ju för att det är det den ligger inne i henne. Mm. Sen ska ju det gå sönder så att hon... Men när man ser att den typ drar ut ungen, då är den sönder. Mm.
Kolla ungarna med nu vi håller på med. Då de tuggar på mammas tröja. Kommer lampan. Ja, tryck.